Jag heter Caroline och är dietist här i Täby kommun. Och vi är på plats här på Näsby Parkskolan för att vara med under vad vi kallar frukostkocken. Vi på Sodexo har ju tagit fram ett nytt måltidskoncept som kallas för köket. Vi vill samla in synpunkter och åsikter från eleverna rörande maten och deras måltidsupplevelse. Det är en klass som får träffa kockarna och få möjligheten att ställa frågor om maten och skapa delaktighet. Alltså jag tycker det är väldigt bra för att vi får liksom säga vad vi tycker om maten så de kan förbättra det som vi inte tycker är bra och fortsätta göra det som vi gillar. Varje dag så erbjuds det minst två rätter där en alltid är vegetarisk. Det är dryck, det är smör och bröd till maten. Vi vill ha in deras åsikter för att vi ska kunna förbättra deras upplevelse av maten och inte att vi ska försöka gissa oss till vad de vill ha för någonting. Jag tycker de har bra mat. Det är mackor och sen om det är typ fisk brukar de ha pasta till och lite sånt. Ja, men skolmaten är ju jätteviktig. Dels för att fylla på med näring och energi under dagen så man ska orka med hela dagen. Men det är också ett bra tillfälle att lära sig mer om mat och få med sig det under skoldagen och i livet.